Det är sällan en kamera är så genuint nyfiken på det den filmar. Som här på Skansen när elefanten Lunkentuss stolt passerar fram med den legendariska elefantskötaren Sven Borg på ryggen. Ja, björnarna får ursäkta, men som barn var det ju elefanterna man ville se först. Dan Köhl började som elev på Elefanthuset på Skansen som 16-åring och blev snabbt imponerad av de stora djuren. Dels fascinerades av deras intelligens och allt man kunde göra med dem, interaktionen man kunde ha. Och sen så var de ju så stora och imponerande och det gillar en 16-åring. Tyckte det var ganska tufft att jobba med elefant här. Det tycker jag fortfarande. Det var ansvarsfullt men också väldigt roligt. Och det var skojigt att få vara den sista länken, den sista elefantskötaren på Skansen i en kedja av skötare från 1930. Året 1990 drömmer Landsbygdsstyrelsen ut Elefanthuset. Det var för trångt helt enkelt. Och några pengar till nytt hus fanns inte. Så nu skulle de bort. Men Dan Köhl kämpade för att elefanterna skulle få vara kvar. Han anklagades av Skansenledningen för att vara illojal och svår att samarbeta med. Shiva och Nika känner på sig att något har hänt. Det är klart att de påverkas i och för sig av den oro som man som skötare har när man som ensam elefantskötare blir uppsagd. Va? Det känns inte, det är inte särskilt lugn arbetssituation. Det är det inte. Vad ska du göra då om du tvingas sluta på Skansen? Kommer hit i alla fall och sköter om djuren. Jag kanske tycker att det är tråkigt att det blev som det blev. För att det var inte helt rent spel och det var lite frågetecken kring det. Men så blev det. Ja, det här är Sven Borg, Skansens första elefantskötare som tar avsked av Nika. Han brukade komma upp en gång per år. Men här specifikt ringde jag honom och sa att Sven... Nu får du komma upp och säga hej då till elefanterna. Du blir rörd? Ja. Det är ett ganska rörande foto. Dan blir uppsagd och efter många turer skänks elefanterna till djurparken Cricket St. Thomas i England. Där man trodde att de skulle få det bättre. Här får elefanterna större ytor att röra sig på, hela 5 kvadratkilometer. Betydligt mer än vad de hade på Skansen. Dit kom de till hälften så litet stall, hälften så liten anläggning. Så där blev de bundna igen i kedjor. Shiva dog efter drygt ett år. Nika blev såld till Spanien sen. Därför att djurparken var tvungen att stänga. De var så hårt kritiserade. Idag är det bara huset som påminner om att det fanns elefanter på Skansen. Nu har aporna tagit över. Men Dan har många fina minnen kvar från sin tid som elefantskötare. De fina minnena, det var också promenaderna. Och vi gick runt på kullar och i skogen här på Djurgården. Och de badade i ursprungskanalen. Roligt var det att få vara med om det.